4. Sugen tar nästan. Upp med Zen. Han är inte fram där. Vi har nu backa lite mer. Har ni nu? Jag tar nu. Solin och Elius tar nu. Bra. Packa lite passning. Det är inte något problem sen. Vi ska behöva röra oss mot utgångspunkten när vi pullar från början. Bort från kryss. Döda molnen där borta. Ja, Sim, bara fotet backa. Släpp inte Sim nu. Jag vet inte hur långt bak jag behöver gå. Där. Så håller oss ni så att vi ska hålla oss framför nu blir liksom bakom igen. De tog vis alla ihop tror jag. Ja, det verkar så. Nej, jag har. Alltså kan inte ratta. Solen tar nästa. Sopa, akter. Upp på hela. Sida DP. Bästa sidan han kommer in. Jag kan ta sida sen. Det är nog omblandla som inte stannar va? Kan vi gå lite mer mot oss? Han kommer charge oss. Ta det F. Tycker ni inte. När ska vi dra BL? När man stannar eller? Ja. Stå inte i målet nu, Melit. Någon står redo för intervjun. Tack, tack. Jag gästar sig till mig tillbaka. Du kan läsa nu. Upgraden på. Vi har ett mål vid utgångspunkten. Vi får låna. Akta svart, akta. Ja, försök gena dit. Grant ligger framför bak. Full focus nu.
går framför honom, inte bakom honom. Vilken skitdålig shadow craft. Bort vänster, vänster, sexy. Framför honom och gripa. Det får du bara kommit lite mer. Ja, som är redo sen, för inte vill. Tack. Nu säger någon gott om honom får hela sig. Sug inte. Haste och Wild Magic efter det här. Måste ha ett mål snart. Se till om du vill att Elia ska bubblusha Sacrifice to Sea. Det får du gärna göra på en gång så att det tar. Ja, det är ont på första healers nu. Jag har fett fett för det. Svida har defense. Bra. Bra, bra. Vart? Jag har spots tar nu. Eller jag tar den. Jag går på nästa. Dra speedpots och liknande om ni har. Fokus kan jag. Eller jag har garden speed på sin. Bra. Jag har även kylolja. Jag drar den också. Garden speed har släppt. Dra den nu. När du springer. Tack, finns det inte vi. Sen är helt dom. Slå på han, Notte. Bättre än inget. Knapp. Ska... Håll uppe healingstreamen. Ska hybrider börja heala. Hila, hila. Dra vi hålla sig. Det är lugnt, det är lugnt. Svid. Håll uppe sig. Hela omåt. Okej. Rör det framför casters så vi får bra crushes. Hitta bort från Chris. Upp med han. Till om börjar heala lite. Ja, han gör det. Ta lugnt. Jag tar nästa en kvart. Du kan inte vinna till sex. Sug ner lite. Spass för nästa. Nej. Sug ner just nästa. Alla som kan heala på syn nu. Hjälp syn, han får ut hur det ligger på. Sug en torr. Ja, ni två tar nästa. Öppna syn, öppna syn. Bort från Chris. Viktigaste nu är att ni inte healar honom mer, så den får krysset instant. Spring bort. Öppna syn, öppna syn, öppna syn. Jag tar nu. Öppna syn. Kom med. Ta han. Alla pressa, pressa, pressa. Bort med kryssorna, så fort ni ser dem. Stå inte för ihopstackade, sprid ut det. Är det inte rappet då? Kan man säga. Hjälp till och inte rappet då. Vill jag antal, kom igen. Kom igen. Kom igen, 230 kok kvar. Kom igen, folk. Dropp, bra. Kött. Ja! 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 Yes. Ja! Hjälp honom! Det går fort som fan! Clean kill! Posta! Posta, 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 posta! Ja, jag har nog. Vi är en halvstår som ligger på... De ligger på 83%. Så ser jag om någon annan har postat. Jag måste byta gubb och grejer. Blood draining.